Det ger som en handväsk. Nu ska vi se. Här har vi kamin. Med sälj på min sida. Jag var jävligt skeptisk till såna här från början, men har tagit sig. Han är rostfri. Det är lite busigt. Alla skorstensrör, allting ryms i själva kamin. Plus att benen är ihopvikbara. Skorsten har en begränsare. Fullt öppet, fullt stängt. Och stoppas och ryms i kamin. Cirka 1,90-95 är skorstensröret och själva kamin är 30. Så 2 och vad blir det? 2,20-2,25. Bra drag i han. Jättebra drag. Om du kör den här helt öppen. Men du kan inte basta med den här. Han är för lite kör med. De måste ha 100 skorstensrör. Så att, om du har tänkt basta den här, då ska det vara helst 30 plus ute om du ska kunna basta, så att det inte ens vill vara kvar där inne. Men han är riktigt fin. Riktigt smidig. Sjukt smidig. Kan ni läsa här nu, jag vet inte fan vad man har på en sån här, men du kan ju steka maten och allting. Riktigt smidig. Du kan steka maten på den, och varför den här går att ta lös är med det obegripligt med. Är det du är ute efter, så varsågod. Ja, det är en kamin helt enkelt. Tycker jag är en jävligt fin kamin. Nu ska vi vika ihop den så ni får se hur den ser ut. Sådär. Det ger som en handväsk. Det är inte den största kamin i världen. Han är ju på 20 gång 24 gånger 38. Ja, med det vet inom fireboxen och sånt där, så är det ju jävligt smidigt att ha en sån här inne i tältet. Dagsturer. Fantastiskt. Övernattning. Jag vet inte om det är lika trevligt, för då ska du jobba och elda hela tiden. Är det du vill så är det bara att köra.